sista poängen till klubben. Kom igen. Rätten nu, kom igen. Nu åker vi. Ja, kom igen. Kom igen nu, Patrik. Ja, mamma. Ja, Robin, kom igen nu. Ja. Ja, det kommer jag nu. Jobba nu, Ari. Kom igen. Här har du. Bra! Kom igen. Så kom igen nu. Får du visa lite här. Ja, det är så gott det ska bli. Kom igen nu. Ja,
vad fint. Mamma. Ja, jag får komma nu. Bra! Han är undersökt. Jävel nu. Nu drar vi. Rakt och högt nu. Kom igen nu. På sämne. Rekordmakan, kom igen nu. Ja, Tom, kom igen. Ja, kom igen då. Full fart nu, Tom, kom igen. Så ja.